Konnichiwa! Idag ska jag testa tre stycken olika Häagen-Dazs glassar. Vi börjar med green tea. Sen har vi japansk sötpotatis som är lila. Och för att det är vår, sakura, alltså cherry blossoms. Det här är någon sån 30 års anniversary grej. Okej, börjar med grönt te. Som ser ut så här. Väldigt grön. Alltså, grön tesmak på glass och sånt. Det är inte gott alltså. Det är inte det. Titta här. Inte lärt mig det. Försöker, men jag har inte lyckats. Okej. Vi går vidare till sötpotatis. Den ser ut så här. Nu har jag lite grönt kvar där, så ni får ursäkta. Den är lila. Eller, nej, potatis i glass, det är inte heller bra, även om det är Häagen-Dazs. Nej. Nu, den som jag tycker verkar mest spännande, det är sakura. Det ligger något slags lager på där, jag vet inte riktigt om det ska vara så, men så ser det ut. Typ gelé. Det är jättesvårt för gelé. Det kanske ni har sett i en annan video. Så att jag gräver ner här lite för att komma bort från gelén. Den ser ut så här. Lite ljusrosa. Det var ett ord. Så att de andra, vet jag inte. Per får väl äta dem, kanske. Eller så slänger vi dem. Men det var... det var testet för idag. Ha det så bra. Hej då.